Ja, det är Malin. Hallå? Ja. Du får vänta tills jag kommer in. Vill jag dra till eller hamna på det? Ja, du får vänta tills jag kommer in. Jag håller på och filmar. Ja, hej. Förbered avsackning till skritt. Linnea, ja. Vill du komma hit lite bara?
Försök att få en halt. Vad säger du? Försök att få en för halt precis vid hörnet här. Så får se hur hon gör. Så att den kommer efter. Jag hänger med på vad jag menar. Ni har nog hållit på en halvtimme tror jag.